Vad kul att så många kunde ta sig hit på relativt kort varsel faktiskt. Vi gick ut för bara ett par veckor sedan och bjöd in till det här seminariet kring den kreativa ekonomin. Mitt namn är Luciano Astudillo och jag leder tillsammans med Thomas Östros en av de fyra stora rådslagen som vi socialdemokrater är inne i, där vi försöker utveckla vår politik på flera olika områden. Och när jag fick frågan av att bland annat vara med i det här kring hur ser vi på framtidens jobb, hur utvecklar vi jobbpolitiken, så var det ju alldeles, alltså, väldigt naturligt för mig att ha någon sorts entreprenörsfokus. Och utifrån hur jag ser min hemstad, hur den utvecklas, den gamla industristaden Malmö, hur den omvandlas till någonting nytt. För er kanske som inte är från Malmö, så ni har säkert hört talas om Kockumsområdet, Kockumsvarvet. Det var ju liksom Malmös stora stolthet. Idag jobbade fler människor där än någonsin tidigare, men då jobbade de inom helt andra näringar. Det kan vara i lärarhögskolan, småföretag, ja, inom film och massor av annat. Och den industri som finns kvar, den tillverkar vindmöller, vindkraftverk, som den exporterar ut i hela världen. Och vi valde ju att jag vill berätta lite kort om det vi socialdemokrater vill göra kring just entreprenörskap och småföretag. Vi har satt upp ett djärvt mål. Och det testar vi på massa gråsossar för ett par veckor sedan på framtidsdagarna. Vi sa så här: socialdemokratin ska ha den mest framtidsinriktade politiken för entreprenörskap och småföretagande. Vilka hinder finns för att nå dit? Så körde vi. Vi är rätt bra, men vi är inte bäst. Så för att mjuka upp dem. Så raddar vi upp hinder. Och vi har tagit fram en hinderlista nu som våra socialdemokrater själv kan gå in nu och i någon sån här intranät och föreslå förändringar på hur vi kan bli bättre för att få bort de där hindren. I det tror jag också, inte minst utifrån den svenska historien där vi har kunnat hävda oss genom att ha mycket kunskap, mycket idé i det vi producerar, så finns det en naturlig del i att söka sig till det som vi kallar för upplevelseindustrin, kreativa ekonomin. För i den produktion, i det skapandet, finns mycket av det Sverige som gjort Sverige framgångsrikt. Att ladda in mycket kunskap och idéer i det man gör. Jag har träffat en rad människor, främst då inom mode, tack vare Sara här. Och alla beskriver en vardag av mycket jobb. Jag träffade Susanne nu för en tid sedan. Jag blev av med min fina sjal som jag köpte av henne, så jag fick köpa en ny. Hon jobbar 20 timmar om dagen. Alltså det är verkligen, och hon är på väg upp. Hon är en av de där upcoming modestjärnorna som vi har i den svenska himlen. Hon har svårt att göra sig förstådd. Är hon kultur? Eller är hon näring? Eller är det både och? När hon går till banken, när hon går till annat. Och jag tror att alltså, det de modedesigners jag träffat beskriver, det är samma för många andra branscher. Och det är därför det är så spännande att vara här och få lyssna in. Liksom, finns det några gemensamma beröringspunkter? Och vad kan politiken göra för att ta bort de hindren? Och därför så vill jag tacka för att ni kom hit och lämna över micken till vår konferensier. Ja, jag har en sån här. Men jag kan ta micken ändå, tack. Ja, hej. Jag heter Joppe Pilgren och är centralbyråkrat. Jag arbetar på KK-stiftelsen. Men jag är också popmusiker sedan länge och gör ibland tv-program om till exempel bilar. Ja. Och jag tycker att det är rätt kul att vara här, för att det här med upplevelseindustrin, det ligger mig rätt varmt om hjärtat. Vi har fått hit en panel också. Ni kan väl sätta er här, så drar vi igång på en gång. Men medan ni sätter er, så tänkte jag fråga Luciano. Alltså i det här pappret som du har skickat ut här, så står det att man kan diskutera fall man ska, alltså att framtidens jobb, ska de handla om
skattesänkning för lågproduktiv tjänstesektor, eller ska vi fokusera framtidens, alltså diskussionen om framtidens jobb, på kreativa, högproduktiva jobb helt enkelt? Alltså sänka skatterna för hushållsnära tjänster typ, eller satsa på kreativ. Är det en motsättning? Det är min fråga när jag läser det här. Kan man inte göra både och? Jag vill ha allt. Okay. Det är klart man kan göra både och. Sen handlar ju politik om prioriteringar. Det är så mycket som bör göras. Så då tror jag, eller vi socialdemokrater, att det är väl att hävda den tradition, det som gjort Sverige så framgångsrikt. Att ladda kunskap i det vi gör, att prioritera det, tror jag gör att vi också om 10-15 år kan vara konkurrenskraftiga på en rad områden. Så det är därför vi gör den prioritering. Mm. Så du väljer det istället för andra? Alltså det är inget, ja, om vi måste prioritera, och det är en del det av måste politiken. Man göra. Ja, då väljer du det. Ja, det jag ville bara vara tydlig på den punkten. Jag tänkte också säga så här, att den här micken finns ju här, och frågor, eller om någon blir jävligt irriterad på någonting som jag eller någon annan säger, så är ni väl, väldigt välkomna, och för att nu blir det liksom mer en rock'n'roll-diskussion. Jag tänkte så här. Här har vi då fyra företrädare för den kreativa ekonomin, eller för upplevelseindustrin. Om jag bara tar... vi kan börja längst bort. Thomas, om du kan presentera vad du gör för någonting. Presentera dig själv, vad du gör. Ja, jag är arkitekt. Ja. Och jobbar som arkitekt. Och så gör jag också formgivning. Och så är det form. Formgivning eller design. Alltså jag vill hellre kalla det för formgivning. Men det gör jag. Jag ritar grejer också. Okej. Okay. Ja. Ska jag berätta det mer? Jag tänkte fråga. Ja, men alltså så här. För jag tycker det är spännande när man har en sån här hearing. Nu ska vi få reda på liksom hur det funkar med kreativa näringar. Så tycker jag att liksom ni ser ut som fyra framgångsexempel på kreativa, liksom personer i kreativa näringar. Ni kan ju försörja er på det och sådär. Varför har du lyckats, Thomas? Ja, jag vet inte om jag lyckas, men... Nej, men du måste ju säga, men... Liksom. Jag är halvvägs. Men du har ju... Jag säger att du har lyckats. Ja, jag kan försörja mig. Jag är glad. Okej. Okay. Men vad beror det på? För jag tycker det är en viktig fråga. Om vi ska kunna liksom veta så småningom vad politiken ska kunna göra. Ja, alltså allting handlar egentligen om att alltså staten kan ju inte knappast bestämma att nu ska vi ha några duktiga designers, vi ska ha några duktiga arkitekter i det här landet. Man kanske kan hjälpa till på något sätt. Och det har jag väl lite idéer om hur man ska kunna göra det. Men allting handlar egentligen om personer. Så att staten ska egentligen bara kunna uppmuntra individuella... försöka att ta sig fram i den här världen. Ja. Och jag tänkte så här att vi går... Nu ringer en beställare, bäst jag stänger. Du tar någon annan under tiden. Du får någon annan jobbet. Ja. Nej, men jag tänker så här, alltså, bara precis för dig. Därför vi kommer in på vad staten ska göra och så där, tycker jag. Så här. Men alltså, varför har du, bara liksom kort, varför har du lyckats? Är du envis för att du har haft pengar? Numera har jag pengar, men inte när jag startar kanske. Jag har varit intresserad av vad jag håller på med. Mm. Jätteintresserad. Jag tror att det räcker ganska långt. Och man är inte riktigt besatt, men mitt yrke är min hobby och mitt liv och så där. Och jag gör inte så att jag liksom har... Jag säger att det här gör från 8 till 5 och sen så gör jag något annat. Utan det är det här jag gör. Och det behöver inte betyda att jag jobbar speciellt mycket. För att det tycker jag inte att jag gör egentligen. För att jag går hem 6. Mm. Sen kanske jag jobbar ändå. Men det, då jag tycker att jag är ledig då. Mm. Och du sitter och tjuvkikar på någon liksom och funderar på hur du skulle kunna göra den annorlunda. Det är ja, så. Ja. Alltså, men jag tror att man, om man är... Ja, jag tror att det är så enkelt. Att jag är intresserad av vad jag håller på med. Mm. Okej. Okay. Anna? Ja. Ja? Vad gör du för någonting? Ja, och varför är du så lyckosam? som företagare? Ja, jag jobbar med tv. Jag har gjort det i 17 år. Och framförallt fokus på att utveckla och producera tv program. Och jag skulle ju kunna bara upprepa vad du har sagt. Jag älskar det jag gör. Det är en stor del av mitt liv och jag brinner för det jag gör. Jag tror också att jag har haft en ganska god förmåga att känna igen en bra idé
hugga på den väldigt snabbt när någon kreativ person presenterar den. Och sen se till att genomföra den. För där finns det ofta ett stort glapp mellan en god och bra idé och att få den genomförd. Men ingen av er vågar eller vill ta upp att du var inne på området talang där, tyckte jag. Ja, men jag sa just det nu, att jag var ganska bra på att känna igen en god idé och att genomföra den. Och sen handlar det om en stor passion. Mm. Att man verkligen brinner för och tror på det man gör. Och givetvis fingerspetskänsla och erfarenhet. Mm. Och nu har man jobbat med det här i 17 år, så att nu börjar man kunna det här. Men det är klart att det... Jag tänkte mer så här, liksom den här talangen då, är den, alltså, har ni, om man bara tar er två, så här, var kommer den ifrån, talangen? Nej, men jag var alltid ganska intresserad. Jag tecknade mycket när jag var liten och så där. Så kanske om det nu är kopplat till någon sorts talang, vet jag inte. Men sen var det ju inte självklart att... Det har ju också att göra förstås med vilken miljö man växer upp i också. Att hur mycket man pushas hemifrån och så där. Jag växte ju upp i stora delar i 12 år i Skellefteå. Det är en gedigen socialdemokratisk stad, var i alla fall. Och jag menar, där de syokonsulenter vi hade på vår skola där, då var ju inte direkt uppmuntrande att man skulle höra något konstnärligt yrke överhuvudtaget, utan det var ju, kan man känna igen, möjligen ingenjör. Det fanns några yrken att välja på. Jo då, nej, men jag visst, om man nu pratar om gråsossar, så är det väl den stan personifierad på den tiden, ska jag säga. Nu är det ju något annat där. Så att ja. Inte vet jag. Anna, talangen, alltså, var kommer den ifrån? Jag har nog inte så mycket talang. Jag är ganska så här medelmåttigt begåvad på de flesta områden. Men jag har väldigt starka drivkrafter. Som är? Ambition, vilja och kanske en viss sorts kreativitet att se lösningar där ingen annan ser dem. Och det kommer ifrån? Ja, det är inte så liksom att jag... Ett arkitektyrke, då måste man ju ändå vara konstnärligt begåvad, tror jag i alla fall. Nej, och ha en viss känsla. Det kan man lära sig. Men jag är inte så att jag är jätteduktig på att klippa ett tv-program så att det blir helt fantastiskt. Eller göra det själv. Jag tror jag är bra på att få andra att göra det och att jag kan bedöma om det är bra. Det handlar inte om min egen talang, men att känna igen andras talang. Ja, jag var bara nyfiken på liksom vad det den drivkraften kommer ifrån. Ja, var den kommer ifrån. Liksom. Är det så här att men jag ska visa de jävlarna? Eller, ja, lite. Alltså... Jag är uppvuxen då i en liten by med 300 invånare och bara lantbrukare. Alla i min klass, vi var 7 stycken, den största klassen genom tiderna i skolan. Och allas föräldrar var lantbrukare och ingen åkte utanför kommunens gränser någonsin. Ja. Och min mamma satt i riksdagen i och för sig i Stockholm. Okay. Så att det var lite, det kom nog därifrån ganska mycket. Mm. Mm. Okej. Okay. Vi går vidare till Annika. Mm. Ja, vad gör du? Jag har haft 2 jobb kan man säga i 20 år. Jag har jobbat på Beckmans designhögskola med reklam- och grafisk formgivningslinjen där som jag har varit med och utvecklat. Och sen så har jag haft egentligen flera egna företag, men basen har varit ett design- och kommunikationsföretag. Mm. Hoppas det inte var min eller inte. Ja. Så att det är de 2 huvudsakerna som jag har gjort. Och sen, jag kommer från en företagarfamilj och min pappa var 9 syskon. Alla blev företagare. Och så jag har en gedigen sån bakgrund kan man säga. Och min man också har dels jobbat inom Ericsson, men han har också haft jobbat i många branscher och haft många egna företag. Ah, ja, så det, så det är min bakgrund. Så det behövs lite stök. Och jag är född i Borås och där tog jag studenten. All right. Och Per då? Ja, just det. Jag är kanske ett exempel på någon som inte klarar av att leva på sin talang då. Eller så var det någon annan talang. Men jag är talesperson för dataspelsbranschen. Och vi är ju en branschförening för de som jobbar med spel i olika former. Jag har själv en bakgrund som spelutvecklare, speldesigner. Har ägt och drivit företag som jobbat med spelutveckling och sånt. Och det var väl i och för sig framgångsrikt. Jag var med och gjorde spel som blev översatt till 14 språk och hej och. Men jag kanske har tyckt att det var intressant att jobba med förutsättningarna för andras kreativitet. Och också lite som liksom dataspels
dataälskare eller som dataspelskapare så har man alltid känt sig missförstådd. Liksom. Och för att det finns så hemskt mycket fördomar om allt hemskt som händer om man spelar dataspel. Så det har blivit min mission i livet att försöka göra upp med lite av de där fördomarna. Och skapa lite bättre villkor för både de som spelar och de som gör spel. Okej. Okay. Men liksom, om man tar er två då, på samma fråga igen då, så här, liksom, varför har ni lyckats? Alltså det är svårt att säga, men jag har en extrem energi, tror jag. Det brukar folk säga i alla fall. Mm. Jag är som Thomas, kan man säga, att jag är igång jämt. Jag kanske inte går hem klockan 6 heller. Men jag vet inte var de kommer ifrån, drivkrafterna. Jag är nog född med dem, tror jag, faktiskt. Jag tror det. Det är medfött. Alltså jag kommer från en sån familj där nästan alla har ett starka drivkrafter att jobba mycket. Mm. Och Per? Vad ska man säga? Min personliga drivkraft är nog att jag upplevde som rollspelare på 80-talet i högstadiet att man var väldigt missförstådd och att man begick hemska riter i källaren och sånt där. Så upplever jag väl att man kanske utsatte liksom dataspelare för samma fördomar. Så det är väl min personliga drivkraft. Däremot så kan man fråga sig liksom, varför svenska dataspel är en enorm exportframgång. Battlefield-serien som ni säkert känner till har ju sålt 15 miljoner exemplar, vilket gör den, här kommer hela mitt spel. Okay. Den största kulturexporten sen Roxette, om man vill göra den jämförelsen. Men vad beror det på? Ja, det beror nog på att det finns en massa individer med talang, men det finns också lite makroekonomiska faktorer som kanske är också intressanta ur ett politiskt perspektiv. I dataspelens fall så är det definitivt så att det för att Sverige är så litet, så att för att kunna jobba med dataspel och göra konkurrenskraftiga dataspel så har man varit tvungen att göra spel för hela världens publik redan från början. Men vad jag har förstått lite av din bransch, det lilla jag kan, så blir ni så blåsta hela tiden utav de där stora Sony och sådana. Ni sitter och har enorma utvecklingskostnader och är jättesmarta och tänker internationellt, och de där spelen översätts till 14 länder och säljs överallt. Men rättigheterna ligger liksom hos de här konsolföretagen eller vad det nu är för några. Och ni behåller liksom inte ägandet till själva idén. Ja, det stämmer ut viss del. Jag skulle kanske inte säga att vi blir blåsta, för det finns många spelutvecklare som tjänar mer pengar än förlagen. Men det är ju ett strukturellt förhållande, alltså att rättigheterna, man gör ju som utvecklare så gör man ju ett verk och sen överlåter man rättigheterna, precis som en artist överlåter rättigheterna till skivbolag, att liksom sälja den här produkten och marknadsföra den här produkten i hela världen. Och det är klart att där kan man kanske hitta de största intäkterna. Men det är också förenat med de största kostnaderna. I Sverige har vi ju haft en massa dataspelsförlag. Vi hade 8-10 stycken för 10 år sedan ungefär. Men då när de här makroekonomiska dynamiska processerna drog igång och utvecklingsbudgeterna blev för stora för att räkna hem, så dog de där ut. Och nu kan man väl se hur svenska spelutvecklare har börjat försökt kanske gå runt och hitta egna sätt att nå konsumenten med digital distribution och sådana saker. Men just liksom den där rättighetsfrågan är väldigt viktig i sammanhanget. Jag tror vi ska komma, för vi kommer till det här liksom. Nu vill jag bara att vi ska komma in till det, vilka ni är, och sen ska vi prata om lite. Ja, men det är helt okej. men jag tänkte fråga så här, alltså, därför att, för jag tycker ändå så här, varför jag frågar lite så här, varför ni lyckades liksom, på ett sätt kan man säga det, ni försörjer er på något sätt på upplevelseindustri eller kreativ näring. Så tänkte jag så här, jag bad Tobias Nilsén från företaget QNB komma hit för att berätta liksom, hur ser strukturen ut i branschen. Alltså, som jag fattar så finns det rätt mycket småföretagare. Absolut, jag ställer mig upp så att ni ser. Jag fick några nya siffror igår faktiskt från myndigheten ITPS som kikar på upplevelseindustrin och kreativa näringarna nu. Och 97,3% av företagen i de här branscherna är företag som har 0-10 anställda. Så de allra flesta är alltså mycket, mycket små företag. Och ja, så är det ju många andra branscher också. Men många andra branscher har haft en vana och längre tradition av att organisera sig
i upplevelseindustrin, i många branscher i upplevelseindustrin har man varit väldigt dåliga på det här. Så när man ska betrakta det här så är det lätt att inte ta dem på allvar, för att det finns en mängd utvecklare, frilansare, småföretagare, just för att de inte syns som egna enheter. Men det är den samlande mängden som man bör ta på allvar här. Och då, om vi räknar upp, så är det ju hundratusentals av de här företagen som faktiskt finns. Mm. Ja. Och då, men tack, du kan ju behålla micken där. Eller om någon annan vill ha den, så varsågod. Jag tänkte jag kunde säga en personlig grej, tror jag, som har varit väldigt viktig. Att jag har haft väldigt stor frihet när jag var liten. Alltså min mamma och även min pappa, de trodde mycket på vad man gjorde, och jag fick göra nästan vad jag ville om jag hade idéer att utveckla dem. Och det är ungefär samma som jag tillämpar nu på Beckmans också med mina studenter, att har folk idéer, låt dem gå på idéerna, både när det gäller arbetskamrater och personal och allting, att folk verkligen får jobba med sina egna idéer. Då poppar det upp hur mycket grejer som helst. Och det tror jag nästan var bland det viktigaste. Jag höll på med allt, jag har gjort nästan allt liksom man kan göra när jag var liten. Då tror man ju också att det, om man får göra grejer som lyckas i alla fall någon gång då och då, så tror man det ju, är inte så himla viktigt om man lyckas heller, utan liksom man kan hålla på och göra en, det ena, en, det andra liksom. Man får en enorm massa erfarenhet att hålla på med mycket olika saker också. Men vad tänkte du var på väg, nej? Om jag var på väg och säga någonting, nej. Jag tror jag inte började prata illa om mina lärare jag hade i högskolan, eftersom Tobias mamma var min SO-lärare i Vetlanda. Okej, det är bra. Det är bra att ni har present. Sen är det väl också så att Per här har kört på, eller backat på, repat Lucianos bil i Malmö. Bara så att vi reder ut alla de där grejerna. För det blev tydligen klart när de mötte varandra här att ja, men det är din bil. Ja, tack för lappen på rutan och ja, sådär. Vi har lagt det där bakom oss. Vi har lagt det bakom oss. Finns det några mer sådana grejer som behöver komma? Okej, det är bra. Då är vi klara med det. Nej, men vad jag tänkte på lite grann så här. När man tänker på, som jag också håller på så här, med popband eller med tv-grejer eller något sånt där. Alltså, lite den här kopplingen till att ni ändå lyckas med att göra det ni gör. Och det finns ju många andra som gör det också. Så har vi de här storföretagen som Hennes & Mauritz, eller det ska öppnas ett ABBA-museum. Ja, men det finns ju massa sådana exempel som man nämner. Och sen så hör vi här att det finns kanske ungefär 97,3% småföretagare. Och då kan man tänka sig att många är liksom knappt näsan över vattenytan. Och några är nog till och med liksom här som räknas som företagare. Om man tänker på er, vad har ni haft liksom för stora hinder runt det här när ni har gjort era alltså karriärer, liksom när de har sagt så här, men okej, det är bra, det finns inget läge för arkitektur i Sverige eller tv i Sverige eller vad, design och så vidare. Ja, kan ni snabbt dra något hinder, sånt? Ja, alltså, ska jag säga för hinder? Nej, men det kanske har varit, nej, men jag tycker att det är rätt bra klimat i Sverige faktiskt för att göra det man vill. Jag menar, det är, vi har ju en välfärdsstat i alla fall, vi har ingen svält ihjäl här, så det är ganska hinder. Man kan väl alltid tycka att det finns att det gräset är grönare någon annanstans, men jag tror inte att det är så enkelt. Jag tror att det är ungefär lika svårt överallt. Mm. Men vad jag tror är att man främjar sig från att titta på att om man jobbar som formgivare eller som arkitekt, att marknaden är bara inhemsk. Att det säger man ibland, ja, men det finns inte längre några tillverkande industrier i Sverige som vi kan designa åt. Och det kanske inte behöver finnas det heller. Nej. Man kan lika gärna åka någon annanstans och alltså man utbildar sig till designer eller till arkitekt i sitt eget land, men jobbar globalt eller jobbar någon annanstans. Det spelar inte så stor roll, tror jag egentligen. Så jag tror att man kan. Så du har liksom inte märkt några sådana, nu har inte haft några jättestor. Nej, alltså. Sen har man ju hinder. Men du ska hitta hinder. Jag tycker inte att jag har haft så himla mycket hinder faktiskt. Alltså, det är petitesser. Ja. Men det är skillnad, tycker jag, om man jobbar som konsult som vi gör då, jag och Thomas kan man säga egentligen. Alltså man är med beställare och sådär. Vi säljer ju inte produkter på det sättet. Det är väldigt stor skillnad att börja. Det är ju lättare att starta när man har en liten kommunikationsbyrå eller en reklambyrå eller ett arkitektkontor eller än om man ska starta ett tillverkningsföretag. Man ska göra produkter. Det krävs ju enormt mycket mer kapital i början. Så att det är ju ett jättehinder i Sverige att det finns alldeles för lite riskkapital.
För tillverkande industri? Ja. Nej, för alltså överhuvudtaget finns det ju det. Men i man säger våra branscher så behöver man inte så mycket riskkapital när man startar ofta. Men alltså det beror på vilka branscher det är. Fast där kan jag också samtidigt tänka så här ibland, alltså när jag tänker på mig själv så här, men egentligen skulle man ju ta, om man kunde få tag på riskkapital på 28 miljoner och så skulle man kunna köra någonting rejält istället för att liksom dutta mer på fritiden till förbannelse. För jag tror att det är så det är för väldigt många. Jag vill inte ta lån för jag vet inte för jag kan ta tillbaka lån. Och ingen som ger mig ett lån på mitt aktiebolag så jag måste gå i personlig borgen för det hela. Och då blir det liksom, om man nu pratar, nu börjar vi komma in på vad man skulle kunna göra i och för sig. Men alltså så jag håller inte riktigt med om den bilden. Eller vad säger du, Anna? Jag tror att det är väldigt viktigt att man har någonting att starta med förstås. Mm. Så jag håller inte riktigt med om att det finns dåligt med riskkapital. Det är bara att man i Sverige är traditionen med riskkapital givetvis att man investerar i saker som redan fungerar. Mm. Och att man ofta går in och tar ett operativt ansvar och ser bort med de som har startat företaget. Och det finns otroligt lite riskkapital för idéer och för att utveckla en ny idé. Mm. Jag startade helt och hållet om för 1,5 år sedan. Mm. Från scratch, från ingenting. Men jag hade aldrig vågat göra det utan att ha någon som backade upp mig. Och då hade jag en holländsk miljardär som lät mig sätta en budget och gav mig delägande i bolaget och sa nu kör du det här. Och sen har vi då utav olika anledningar separerat sen i maj i år. Och jag behövde aldrig röra hans kapital. Det satt på kontot och jag visste att det fanns där, det var en trygghet. Jag vågade satsa på en viss nivå tack vare att jag visste att jag hade 20 miljoner första året. Mm. Och jag hade 3 år på mig att nå break-even. Och med den vetskapen så vågade jag anställa rätt människor och börja på en viss nivå. Hade jag gjort det för mig själv bara och lånat lite pengar någonstans så hade jag bara suttit i någon källare och inte vågat komma upp på den nivån direkt. Mm. Och då blev vi lönsamma otroligt snabbt och i år kommer vi omsätta 55 miljoner och gå runt utan något sorts helst kapitaltillskott. Men det var just den där första grejen För det handlar ju lite, man hamnar ju lite grann synsätt på den här typen av verksamhet. Ja, men håll på själva. Alltså där man som kreatör faktiskt åker in i det själva också. Nej, men det är väl dumt att... Ja, och så ska det är inte göra. Bara liksom synsättet och intresset från kapitalmarknaden. Det handlar ju också om så här, liksom enkla saker som hur man räknar. Alltså om man går till banken och säger ja, jag ska göra dataspel eller jag ska göra vad det nu är. Det är ju ingen där som bryr sig om det. De vill ju se investeringar i liksom oljetankar eller patent ju, eller något sånt där. Det är lite coolt också. Det är ascoolt, men det är inte det vi pratar om. Så jag kan inte köpa en oljetank och sitta där och hitta på mina dataspelsfigurer. Liksom. Jag tror att man... Och där, det kan man inte säga så här... Ni förstår inte vår verksamhet. Det är lite som de här spelutvecklarna som klagar på att förlagen är så dumma och inte delar med sig av sina pengar. Liksom. Alltså, där måste ju vi själva också utbilda finansbranschen och hitta kanske... Alltså en grej som många kreatörer och entreprenörer gör är ju att jag koncentrerar mig på min produkt och blir den jättebra så löser sig resten sen. Mm. Och då behövs ingen marknadsföring och dessutom så kommer pengarna att komma. Liksom. Men att man kanske måste ta de frågorna på allvar om det mer företagsekonomiska och finansiella. Mm. Vissa branscher har ju lättat lite. Om man tar modebranschen då till exempel så har det ju varit otroligt tufft för unga svenska modedesigner att komma ut. Men de senaste åren har det ju kommit upp ett par som har investerat och precis som Anna säger att de har investerat rätt rejält med pengar och lagt i alla fall en body i bolagen och det har ju gjort att de har framgång. Och nu är ju sådana som Odd Molly och andra åker till USA. Det börjar hända så liksom. Då börjar det hända lite i den branschen. Det är lite kul också när man tar hela upplevelsenäringen för att nu förut pratar man om musik och undrar. Så får man en modeminister också. Och så nu blir det så här modeundret läste jag idag i tidningen. Och så det växlar lite men det är bra att det gör det. Alltså det har med etableringen att göra. Jag tänkte vi ska titta på liksom så här, om man tar hela upplevelsebranschen som egentligen är en massa delbranscher. Man har musik, man har film och scenkonst och dataspel och så vidare. Tobias, det är dags för dig. Jag tänker så här, frågan, hur viktig är den här, alltså de kreativa näringarna för Sverige? Det är det jag vill veta. Mm.
viktiga helt klart, om vi bara tittar på när vi sammanställde några siffror för några år sedan, så landade vi då inklusive turism 5% av BNP och upp mot 300 000 sysselsatta. EU kom en studie för ett år sedan, då pratade de om en omsättning i Europa för den kulturella och kreativa sektorn, som de sa, på 650 miljarder kronor. Och det är två gånger så stor som bilindustrin. Sen så tycker jag att det finns andra effekter att påpeka också. Ja. Och det kan också vara viktigt att om vi har en bra upplevelse här, så lockar det turister i högre grad. Det profilerar både landet och enskilda regioner. Och det skapar också livskvalitet. För det är ofta saker så är det ju, som vi gillar att göra. Vilket inte minst är viktigt att komma ihåg också. Ja, men sen finns väl också en annan diskussion. Nu pratar man om rena upplevelsebranscher. Sen kan man säga det, om man tar bilindustrin, så får man ju, om man designar en Saab bra, så får man 100 000 spänn extra. Just för att man har laddat det med varumärke och design och så vidare. Design, alltså just det som är upplevelsedelarna i en Saab kostar 100 000 och bilen resten kostar 200 000 eller något sånt där. Man kan säga att, och just därför är det också att 50% av kreatörerna i Sverige jobbar antagligen utanför de här upplevelseindustrin. Sitter ju som designers till exempel då, på Saab och så vidare. I designbranschen pratar man om förhållandet 1 till 10 snarare. Alltså 10% egna byråer och 90% på företag. Mm. Tack. Alltså, då säger Tobias att det här är viktigt. Håller ni med Tobias om att det här är liksom så här? Eller, jag menar, samtidigt så är vi en bilälskande nation. Alltså jag tror att det är lite farligt att använda det här. Det är ett farligt uttryck, kreativa ekonomin, och sen tro att det är någon slags upplevelseindustri. Att det handlar om idéer och att förpacka idéer och kunna sälja de här idéerna. Och bilindustrin lägger ju 400 000 miljarder eller vad det var nu på att få fram en ny bilmotor. Och den som gör det är ju så kreativ man kan vara. Mm. Det är ju kreativ ekonomi också. Så jag tror att det är ganska farligt ord det här liksom, att man skiljer ut branscher. Man måste vara kreativ i alla branscher för att överleva och hitta nya idéer, förpacka dem och sälja dem. Liksom. Vad säger du, Thomas? Det tror jag. Nej, jag tänkte på att arbetsmarknaden för, om du kallar det designarkitektur, är ju gigantisk. Det är bara att titta på allting ni ser här inne, allting har någon tänkt på hur ska det här se ut. Hur ska stolen se ut som ni sitter på? Hur ska det vara konstruerad? Dina dojer, allt, alltså allting är tänkt. Okay. Så att arbetsmarknaden är ju enorm. Så att öka utbildningen tror jag. Det tror jag är ett bra knep att börja med. Sen så, Italien till exempel, så utbildar man varje år. Där är ett fritt universitet i USA, så där börjar varje år 40 000 människor på arkitektskolan. Och det finns naturligtvis inte 40 000 jobb, men det spelar inte så stor roll, för att det alltid händer det något. Ja, men alla modedesigners och i Italien, de är ju arkitekter egentligen, men det är en annat upplägg där i och sig på utbildningen. Men jag tror att om vi nu ska komma in, för att nu börjar tiden gå upp, jag börjar bli tidspolis. Nej, men att vad vi nu ska göra, så tyckte jag faktiskt att det var intressant de år som Leif Pagrotsky var näringsminister. För då bestämde ju han att, handelsminister var, när han var där på UD. Så bestämde ju han, näringsminister heter det, eller vad var han för minister? Han var i alla fall väldigt trevlig, eller är. Men bestämde i alla fall att använda ambassaderna, använda de verktyg som vi har när vi är utomlands för att promota svensk design och arkitektur. Och det var ju, det kan man tycker kanske en ganska liten åtgärd, men har fick ett enormt genomslag internationellt som det fortfarande pratas om. Och att det är synd att man inte följer upp det och så vidare. Men det tycker jag var väldigt bra. Dels behandlar man då de här frågorna så, inom ramen för handel, inte kulturfrågor utan handelsfrågor. Mm. Och då blir det helt plötsligt också seriöst i alla läger. Då får man Michael Treskov att ställa upp och då börjar det hända saker. Och det tycker jag var ett smart grepp. Så mera sådana initiativ kan ni skriva in där i era. Okej, men Thomas, du har redan flyttat över oss på nästa punkt. Jag tänkte i och för sig fråga lite grann hur vi skulle klara oss i en internationell konkurrens. Men vi kan blanda det med liksom, vad kan politiken göra för att man ska kunna försörja sig, att det ska bli arbetstillfällen, hur vi ska kunna klara oss i en
internationell konkurrens, och då säger du annan ambassad. Man kan till exempel det man kontrollerar, till exempel när det staten kontrollerar, statens fastighetsverk eller de verk där man har styrmedel att tala om, så där kan man ju använda sig av det. Till exempel så gjorde statens fastighetsverk, så bestämde man att den nya ambassadresidensen i Chile skulle vara gjort av en arkitekt under 40 år och utlyst en tävling. Det är ett bra initiativ. Mm. Sådana saker tror jag man kan bestämma. Man kan också göra ett arkitekturpolitiskt program där man säger att alla våra byggnader som vi bygger i statlig regi ska kunna bli K-märkta i framtiden, till exempel. Ha den ambitionen. Man bestämmer det. Då sätter man ju nivån också. Men och idag så görs det ingenting egentligen, eller? Det görs alltså, lite grann lite här och där. Och så det tycker jag. Men det kan göras mycket, mycket mer. Ja, okej. Okay. Jag har aldrig tänkt tanken att man ska få hjälp av några politiker för att klara sig internationellt eller överhuvudtaget. Men du har aldrig tänkt en tanke? Nej. Nej. Men tänk en tanke nu då? Ja. Ja, men jag ska säga så kan vi får bara fylla i en så kort. Om man skickar ut ett inbjudan i London till exempel. I London händer det grejer varenda dag. Så att få ett inbjudningskort där, de som människor som liksom gäller, de får liksom hur många inbjudningskort som helst. Kommer det ett kuvert från ambassaden, svenska ambassaden med lite så här guldstämplar grejer på, då kommer folk. Mm. Så att utnyttja de kanaler vi har. Mm. Och det är ett praktiskt, konkret tips. Ett tips, ja. Okej. Okay. Jo, vi gör ju en stor utställning nu. Vi var i Washington och New York med Beckmans förra året. Och vi ska dit nu igen och göra den sista Discover Sweden-utställningen. Och då har ju UD ingen budget överhuvudtaget. Utan vi får ju jaga in pengar på eget håll helt håll. Det finns inte en krona liksom till oss. Inklusive resor. Så att det, ja. Vad tänker du nu, Anna? Ja, jag bara tänkte på vad de använder pengarna till istället. Ja, jag vet inte. Vi får lite faktiskt. Jag uppmuntrar egentligen inte att staten ska hålla på och betala massa saker. Jag tycker att det är bra att de inte gör det. Utan att man, att man faktiskt får lära klara sig själv. För att jag menar, det är ändå kommersiell verklighet vi lever i. Det går inte att drömma och tro att om jag hittar på något modeplagg eller någon stol som inte säljer. Det tjänar ju ingen på. Det kanske är ett konstnärligt uttryck för stunden, men det är liksom inte det blir ju ingenting. Däremot så kan ju staten kanske öppna en del dörrar, och det är ju ambassaderna, alltså bara att man har en mottagning på ambassaden och får liksom bjuda in någon kund och så hälsa på konsuln och attachén och vad de har för titlar. Pagotsky sa en grej som jag tyckte var bra, alltså att en ambassadör ska vara den bästa världshusvärlden. Tycker jag är bra. Okej. Okay. Det ska vara socialt. Men alltså jag tycker nu har du en fråga. Var är mikrofonen? Du kan ställa dig upp och nej, men alltså så här att redan i morse så insåg jag att jag var skelögd. Jag pekade där borta. Jag tror inte att det var. Nu, skrik bara. Jag heter Helena och jag är fritidspolitiker i Stockholm för Socialdemokraterna och har sysslat rätt mycket med utbildningspolitik tidigare i mitt liv, eller man ska säga. Och nu pratar ni väldigt mycket om liksom när man är på arbetsmarknaden och när man ska bredda sina verksamheter, när man ska få näsan ovanför vattenytan. Men du var inne på det här med utbildning. Och det är ju så att de konstnärliga utbildningarna är ju de som är de mest socialt snedrekryterande av alla i hela högskole- och universitetsvärlden. Det är liksom, även om kanske Thomas då inte var ett sånt exempel, så är det ju så att där reproduceras ju liksom övre medelklass väldigt kraftigt. Och det här känner ju också Luciano till. Hur får vi liksom bredda vid de aktörerna som finns inom den här kreativa näringen, om vi nu ändå ska prata om det? Alltså hur får vi fler i Rosengård och Tensta och Rinkeby att gå på Beckmans och att gå på Konsthögskolan och Konstfack och på Arkitekthögskolan? Det börjar ju väldigt tidigt med de intressena, kan man säga. De som söker. Men jag tror att Thomas, du låg i lumpen och så var det några som sökte ett arkitekturhus. Ja, det var lite specialt. Ja, arkitektutbildningen är precis som du säger. Det är en gedigen medelklassutbildning. Övre medelklassutbildning har alltid varit det sedan många tider. När man tittar på Mejan till exempel, Konsthögskolan. Så där är det ganska intressant. Att där är det inte så himla mycket medelklass. Där är det antingen överklass eller arbetarklass.
Det är liksom både och där. De som kan, ja, det är kul att gå lite, som, ja, det är rätt intressant. Men sen tror jag att alltså det handlar ju om att skapa de intressena, att föräldrar och skola prioriterar de intressena. Det är ju otroligt lite kultur och idrott och den typen av humanistiska ämnen i skolan. Och därför får de ju inte de intressena att de söker in. För det kan man väl ändå konstatera liksom, att ett rikt kulturliv är en förutsättning för just den här typen av att man blir intresserad eller vad man ska säga. Jag menar, innan man kommer till Beckmans, de som söker till Beckmans, de yngsta är ju 21. De är ju mellan 21 och 28. De som söker, och de har liksom efter gymnasiet har de jobbat ett par år, de har gått kanske 3-4 år i skolor. Det är otroligt svårt att komma in, så att, men det börjar ju alltså, jättetidigt. Man ska börja tidigt, vi börjar på förskolan. Skriver upp till oss gärna. Man pratar om, ja, det har jag. Jag skulle kunna prata om hur länge som helst hur man ska åstadkomma det. Men det ska jag inte göra nu. Jag pratar om min värld då, dataspelsvärlden, där jag befinner mig på dagarna. Där har ju vi kanske inte så mycket problem med den sociala snedrekryteringen. Jag tror att vi har, inte för att vi har grävt djupare ämnet, men mina egna erfarenheter av företagen säger att det är ganska balanserat vad man har för bakgrund. Och det är ganska stor andel invandrarbarn också. Kanske inte så mycket första generations invandrare, men ganska mycket invandrarbarn. Däremot kanske könsfördelningen och åldersfördelningen sviktar lite. Och där tycker vi liksom dataspel i skolan är viktigt. Att man kan komma in och ha en naturlig relation till dataspelsmediet. Och inte bara att man använder det som ett läromedel i undervisningen, utan man också kanske recenserar dataspel på svenskan. Men man har ju börjat göra det, men du får vänta 30 år tycker jag. Nej, jag vill att säga nu. Okej, okay, jag förstår. Det är väl ändå det minsta problemet i våra branscher att få folk att vilja gå de utbildningarna. Media och... Ja, det var så snedrekryteringen. Ja. För det är ju så är det ju på Beckman. Så jag tror vi var sämst på det i hela Sverige. För innan vi blev ju högskola ganska, så det kostade ju att gå det tidigare. Mm. Vi hade några frågor här. Där. Sara Lönnroth heter jag. Jag är projektledare för Mötesplats, Mod och Design, som ingår i nätverket för upplevelseindustrin. Jag måste säga, jag håller inte riktigt med den här snedrekryteringen. Det är ju också så att många kreatörer utbildar sig ju inte nödvändigtvis i Sverige utan utomlands. Nu är jag ju insnöad modenörd. Men där tycker jag vi har hyfsat bra representation utav i alla fall andra generationens invandrare. Det kan definitivt bli bättre. Det vi däremot har problem med, vi har för få killar kan jag säga. Det är alldeles för mycket tjejer. Det är kanske därför modebranschen inte har tagits på allvar tidigare. Ta några från dataspel till dig. Ja, men vi kan göra det. Precis. Tänk vilken produktion vi skulle kunna ha. Ja. Men det som jag skulle vilja ta fasta på, det är det här både som Thomas säger och länka det till det Annika sa tidigare. Det här att låta folk gå på sina idéer och uppmuntra, eller vad jag då kan säga, ge utrymme. Och också det som Annika säger med att man ska börja tidigt, kanske redan på förskolan och liknande. Att faktiskt uppmuntra någon typ av kreativitet. Och det som Thomas då säger, vad staten kan göra. Jo, de kan öppna dörrar. Och jag tror framförallt att det staten är viktigt, det är att de skapar policies, säger jag och tittar på Irena. Alltså skapar ett klimat som är vänligt för den här typen av branscher. Se på Danmark och Finland till exempel, där man har haft en arkitektur- och designpolitik som början på 1900-talet. Det ser bättre ut där. Det är lite lättare och det har högre status. Eller titta på Frankrike och Italien exempelvis. Liksom. Där är inget snack om i Frankrike att till exempel mode, som självklart är en stor bransch där, är lika mycket kultur som det är näringsliv. Det är inget snack om det. Läs Le Monde och det står på ekonomisidorna och det recenseras på kultursidorna. Det är inget skumt med det. Och det här kommer ju från någonstans. Någon måste liksom sätta ett exempel, skapa miljön, atmosfären, the spirit liksom. Och det kan staten då delvis vara med och göra? Eller? Ja, genom att till exempel då plocka fram en politik för det som Paggan var på väg att göra. Ja, tack. Funderar du fortfarande på vad staten kan göra? Behöver mer betänkande? Jag sitter och funderar på hur det är att jobba med Sveriges Television. Det är sådana härlig... ja, men ibland så går... Det är ett väldigt speciellt fenomen att när den här totala kommersiella världen möter
då detta, denna stora organism. Ja. Men just nu så har vi ett sånt otroligt kul samarbete med SVT där vi gör ett program som heter TV-stjärnan där vi ska hitta nästa nya stora SVT-programledare. Och då kräver SVT att redaktionen ska sitta på SVT. Och det är, av någon anledning är det samhällskulturredaktionen som har lagt ut den här beställningen, fast det är allra högsta grad ett underhållningsprogram. Men det är verkligen ett väldigt kul koncept där man visar hela public service bredd och man går runt på nyheter och sport och sådär. Och vi har ju då lokalproblem för vi får inte plats. Och jag blir jätteglad. Då får hela min redaktion flytta upp till SVT. Och där bara står det liksom datorer färdigt och liksom, det är ingen som frågar om vem som ska betala dem och så. De flyttar in där. Och sen kommer jag se dem igen om 3 månader när de har bostat sig där. Och där har vi, sen det är otroligt låga budgetar också när man jobbar med SVT. För de har av någon anledning mycket mindre pengar än alla andra. Och momsen är ett jätteproblem. Det är 6% moms. Så när man beställer då från oberoende bolag utanför, så vi har ju en helt annan moms. Så det blir ju en ren kostnad. Men där har vi, träffade igår när jag var där, en kille som heter Hassan som kommer från Syrien. Som är superduktig scenograf. Och vi hade ju inte råd med någon dyr scenografi till det här projektet. Och han har kommit in. Han är, sen har varit scenograf i 15 år. Framförallt på teateruppsättningar i Syrien. Och han har bott i Sverige nu ganska länge och inte haft något jobb. Och där har då Arbetsförmedlingen betalat hela hans lön för att vara med i det här projektet. Och det har jag under många, många års tid så har man stött på det där i produktionsbranschen. Ja, ni utnyttjar stackars unga människor som inte får någon lön och sådär. Men jäklar, vilken chans. Och vad många det är utav de som är VD:ar på produktionsbolag idag som tjänar jättemycket pengar och duktiga framgångsrika producenter som har kommit in på någon praktikplats någon gång eller på en projektanställning och så. Mm. Och sen är det ett himla hallå då om att det är låga ingångslöner och att det inte är några trygga anställningsförhållanden och sånt. Men jag vet inte hur många människor jag har gett jobb de här senaste 15 åren. Tusentals. Så du tycker att det är en sån bra grej? Ja, det är första gången som det funkar. Jag har försökt förr. Och särskilt det där med att få in människor från andra kulturer. Ja, det är också, tyvärr får man säga, om man ska uttrycka sig oförsiktigt, vilket jag gärna gör, så är det väldigt lätt när man gör det där också att man får stolpskott. Liksom. Ja, det kan det hända. Men det är ju liksom ändå en chans man tar. Ja, visst. Där har du en mikrofon. Mm. Ja, nu. Hej, jag heter Jonathan och jag jobbar med den här typen av frågor bland annat kan man väl säga på regional nivå i Stockholm med Stockholms läns landstings regionplanekontor. Men jag har också en bakgrund i de här näringarna kan man väl säga som manusförfattare, regissör, film och teater professionellt. Jag vill haka i lite det här som Anna sa, liksom utvecklare som någon sorts resonemang som blir en fråga. För det är ju så, det finns en dansk innovationsforskare som jag har glömt namnet på nu. Jag säger innovation som att det var naturligt kopplat till det, men för mig är det det. Därför att det är så, han visar nämligen det, den här danska innovationsforskaren, vilket är revolutionerande av någon anledning. Att där, alltså det är oftast det användare, passionerade användare inom ett visst område som blir de stora kreatörerna med tiden. Att det inte är nödvändigtvis de som har gått en speciell utbildning eller så, utan det kan vara ett steg på, men det är framförallt där man har ett stort intresse som det uppkommer. Alltså då är Stockholm och Sverige fantastiska förutsättningar, speciellt i de här branscherna. Det finns ett enormt dataspelsintresse, det finns ett jättestort musikintresse, designintresse och så vidare. Men alltså problemet, det som jag stötte på, jag sålde min första teaterpjäs som 19-åring och det var jättemycket pengar för mig, och så plötsligt kom det förbigående frågan, du har väl F-skattesedel? Mm. Nej, men då skaffade jag det. Men jag hade ju då plötsligt var jag egen företagare. Jag hade ingen aning om vad det här innebar. Det kom in en massa pengar, det var jättetrevligt. Men alltså, då befinner man sig, att alltså, man blir tvingad ju inträdesvägen in i de här många branscherna. Att man blir tvingad, eftersom det är så slimmade organisationer ofta. Snacka om slimmade organisationer. Så kommer man ju ofta in med att man måste liksom komma in som egen företagare och sälja sina tjänster till beställarorganisationer. Men vad skulle man göra åt det då? Jo, men det, för mig är det en stor fråga. För det leder ju till att väldigt många unga har, alltså, det gör att eftersom det här är någonting som ökar också, ja, så gör det att fler och fler, det kommer bara öka mer och mer. Fler och fler unga människor har absolut ingen social trygghet idag överhuvudtaget i stort sett. Därför att som egenföretagare så är det, om du inte verkligen ser efter det själv,
så har du inte det. Ja, just det. Men det är spännande. Nu kommer flera armar upp. Man blir tvingad till att bli entreprenör. Det är inte nödvändigtvis de bästa kreatörerna som är de bästa entreprenörerna också. Och det är inte nödvändigtvis de bästa kreatörerna som är de och bästa vad i helvete, vad ska vi göra åt det här, Per? Jag har tre punkter till Lucianos anteckningslista där. Okay. Den första är, gör upp med teknikskräcken. När läste vi senast någonting positivt om Facebook? Det kanske är så i många länder, men vi är väldigt, väldigt präglade av teknikskräcken och vi pratar ganska sällan om möjligheterna. Gör det till en valplattform. Att tekniken är vår framtid. Okay. Den andra punkten... Skrivit ner det här också? Jag kan få en lapp för att slippa sitta och anteckna. Jag kan mejla det, absolut. Den andra punkten är en riktig näringspolitik för de kulturnäringarna kan vi väl kalla dem. Och för oss så handlar det om innovationssystem i form av inkubatorer, forskning, satsning på skolorna, data i skolan, dataspel i skolan, investeringsfonder för att komma runt delar av det här. Men att man gör det inte som kulturpolitik utan att man gör det som en näringspolitik fast för kultursektorn. Och sen det tredje, upphovsrättsfrågan. Det är inte rimligt att Sverige ska vara en frizon för pirater, att vi ska vara sämst i världen på att skydda vår upphovsrätt, så den måste ni fixa också. Det var ju väldigt tydligt på slut. Är vi sämst i världen, säger du? Ja, vi är i alla fall sämst i Europa. På upphovsrätt. Alltså, varje gång jag visar mig utanför Sveriges gränser får jag ducka för alla är så arga på oss för att alla... För att man laddar ner gratis och sånt där. Har du haft några problem med det, Anna? Nej, min bransch är väldigt mycket så... Det går ju inte att skydda ett tv-program egentligen. Det är mer att det man säljer är erfarenheten. Det är time to market liksom, att du ska snabbt in och sälja. Gentleman's agreement i princip, fast man har enorma kontrakt. Jag vill bara säga en sak till när det gäller idé. Det står inte så högt. Det är inte så hög status i Sverige att vara kreativ och bara ha massa idéer. Här är det hög status att ha lång erfarenhet, vara ingenjör, att tillverka någonting, bygga någonting. Någonting man kan ta på. Jag var i Los Angeles hela förra veckan och lyckades, visserligen har jag varit med ganska länge, men ta mig in hos alla de högsta cheferna på alla de stora amerikanska kanalerna och presentera mina idéer. Och alla tycker bara att det är superkul att man kommer dit och presenterar sina idéer och dörrarna är öppna. I Sverige har det tagit mig 15 år att komma in till de högsta cheferna på kanalerna, för att här måste man ha bevisat någonting, helst jobbat på tv, som vissa på SVT fortfarande säger, ja, vi jobbar på tv. Nu hade TV3 hade 20 års jubileum i fredags. Men det är ändå och då har de också jobbat med tv ganska länge, men det är ändå 20 år. Men vi på tv, vi har jobbat i 40 år. Och det är väldigt, väldigt svenskt. Och samtidigt så är det lite skönt att det finns, att man hålls på mattan på något vis. Jag gillar att ha mitt bolag i Sverige och vara här. Och att man dras tillbaka till det där hela tiden. Att man måste liksom, ja men fasen, vi kan inte så mycket. Utan då får man kämpa på. Sen åker man till USA och så får man en kick. Men där är de så rädda för att missa the next big thing. Så då släpper de in folk med idéer. Mm. Men det är jäkligt härligt. Men det där undrar jag jättemycket över. För jag tycker att jag kanske är lite mer präglad av den här ingenjörstraditionen. Då, för jag tycker att idén i sig är inte speciellt viktig, utan det är hur man kan genomföra den och vad slutresultatet. Alltså, det är en sak att ha en idé till en bra bok eller till en bra film. Det är en annan sak att göra det. Ja. Så att när man pratar om idéer tycker jag att man måste prata minst lika mycket om själva genomförarkompetensen. Mm. Verktygen för det. Alla beslut som man tar på vägen. Där kanske den verkliga kreativa utmaningen ligger många gånger. Men min fråga till dig är egentligen så här. Och det här är så här, en ärlig undran. Hur gör du när du presenterar idéerna för att de inte ska strunta i ditt förslag och bara göra en likadan TV-program själva? Liksom. Hjälper det med NDA eller vad gör ni för något? Nej, jag har aldrig bett någon skriva på ett NDA någonsin. Utan det är... Nej, jag har varit med om att folk har snott idéer. Framförallt tyskar brukar ha en väldig förkärlek för att stjäla idéer och göra det på sitt sätt. Och det finns inget land i världen där man har så låg kreativ nivå, i alla fall i tv-branschen. Då får Luciano skriva liksom så här. Vi samarbetar inte med Tyskland. För gillar jag att jobba med Tyskland nu, men det dök upp några sådana där som verkligen bara snodde. Men de blev ju utfrysta. Så när de kom sen och skulle sälja sina idéer som de tyckte att de hade hittat på själva på tv-mässor och så, då blir de utfrysta och får inte vara med. Utan man stjäl inte varandras grejer. Sen är det ju jättevanligt att folk kommer på samma idé
samtidigt. Ja, och det blir modifieringar och, och man vet inte vad som... Men det där är ju genomförandet jätteviktigt, att man kan visa, titta vad det här har vi gjort redan. Sen finns det ju, jag tänker så här, jag frågade på Beckmans innan jag gick hit, så att jag skulle gå hit precis då. Det finns ju väldigt mycket konstnärer och andra som jobbar i väldigt småskalig verksamhet. Som, om jag inte skulle vara här då på Beckman så har en liten bas där, så skulle de få vara arbetslösa, för de kanske kan leva på sin konstnärlighet till 30-40% då. Så det tycker jag det är en rätt viktig, alltså det är rätt viktiga människor i Stockholms kulturliv som inte kan leva till 30%. Man kan inte, som han sa då, när jag pratade med konstnären, att man kan inte sjukskriva sig eller vara arbetslös för 70% och så. Det gäller ju liksom de här som är lite, ja, som jobbar väldigt konstnärligt. Men alltså, eller som nystartar ungdomar, att man liksom kan, ja. Men, alltså, men för där hamnar man ju, vi fick ju den här frågan om trygghet och sånt där. Det var det jag tänkte ta till, gå tillbaka till. För jag tycker den är intressant också. Är då undrar man ju intressant. Så här liksom, det här som är att det finns en A-kassa för alla människor, det finns ett system, och jag tycker det gäller överhuvudtaget alla de här små upplevelsenäringarna som ändå är nästan 98%, där man ligger så här eller så här. Ja, alltså det finns då liksom ingen A-kassa för det. Nej, det finns, inte. Och då menar jag inte att man ska starta liksom, alla behöver inte starta stora bolag, det är det du säger. Nej, det är precis det jag säger. Ja. Det finns enormt mycket människor som liksom, eller som nystartar, att man då kan leva 30% och sen nästa år 40% och nästa år kanske man har 5 anställda. Mm. Men man kan liksom inte ta den tidsperioden, utan då måste man ju hitta någon som kan ge en kapital. Mm. Och det är ju jättesvårt för konstnärer till exempel. Mm. Det är ju lätt kanske om man gör en större tv-produktion, men det är ju... Men då kanske man kopplar ihop sådana som är vana vid att sälja produkter och idéer och vana vid att driva företag. Och det är ju mer sammankoppling mellan näringslivet och kultur och konstnärer. Så man kan stödja varandra och ha glädje av varandra, än att man ska behöva liksom bara stödja det med en massa bidrag och grejer. Liksom. Alltså det där KK-stiftelsen, vi har gjort med mötesplatser som handlar om, liksom. Om till exempel Hultsfreden mötesplats runt musik för näringsliv och akademi och alltså utövare och bransch och sådär. Karlshamn är ett annat exempel på när det gäller dataspel. Vi har Grythyttan runt måltiden och sånt där. Och där visar sig funka rätt bra, även om det är fortfarande rätt omoget på vissa håll och kanter. Men liksom, det behövs ju... Men alltså det finns inte en enda lösning, utan det måste finnas många lösningar. Och när det handlar om kreativitet så måste man vara kreativitet i allting. Det är inte så bara att den är jättebra i idén. Det var väl bra att han var bra kreativ då. Men man måste vara öppen för kreativitet och nytänkande i allt. Det tror jag är jätteviktigt. Ja. Där finns en. Jag pekar så här tydligt. Det är du. Jep. Snabba på. Daniel Killa och jag jobbar som producent och reklamfilmsregissör. Och det finns en sak som jag tycker att man har missat här. Och det har spelat igenom tillbaka till vad vi pratade om där tidigare. Integration. Och det är nämligen att det som ger jobb, i alla fall inom filmbranschen, är kontakterna. Alltså nätverket. Jag tror aldrig jag har fått ett jobb där jag bara gått upp och sagt: tjena, jag har en bra idé. Mm. Tack, hej, säger de liksom. Och det är det här nätverksbyggandet som jag tror också skulle vara nyckeln för att bredda alla branscher, även dataspel, och för jag har jobbat i den också då tidigare. Mm. Och det tror jag är den stora nyckeln. Frågan är hur man politiskt breddar dem, så att säga. KK-stiftelsen har lyckats bra på vissa former. Men, det finns ju liksom inte för film. Det finns film i Väst i Trollhättan. Nej, men alltså det behövs ju flera sådana. Det är som musik, till exempel musik i Hultsfred, det täcker ju någon form av popmusik. Det täcker ju inte andra typer av alltså musikgenre, så det kanske behövs. Om vi säger att det finns 8 stycken nu, så kanske skulle behövas 23 innan man är klar. Eller, jag vet inte. Och de kan ju se olika ut. Nu har vi gjort en speciell modell med akademi och sådär. Men de kan väl se. Det här är en mötesplats som är ihoprådad på något sätt. Jag vet inte exakt hur, men det är en lokal man kan hyra in sig. Det finns en massa olika modeller för det. Och det här mötet, det blir också en mötesplats. Det också är det schysst. Ta fram visitkorten, dela med er till andra. Ja. Va? Nej. Vad hade du?
Eftersom jag har den här så, så vann jag helt fräckt. Nej, men jag vill koppla vidare till det du sa det här om det som brukar kallas för den ofrivilliga entreprenören. Plötsligt så har du F-skattsedel. Vad sa du att det hette? Jaha, då var du tvungen att fixa det då. Men ja, då fick du i alla fall betalt. Och sen det här kommer att liksom, med idéer som både Annika och Anna pratar om. Det, och även Per då, det är jätteviktigt med genomförande. Det är bara det att alla är inte lika bra på att sälja sina idéer som Anna är. Eller jag själv för den delen, jag har ganska liksom smurt munläder sådär. Men det är inte alla som har det. Och det betyder inte att idéerna är kassa. Det handlar ju om att paketera idéerna. Och vad har man för verktyg som utbildad kreatör oavsett bransch för att kunna sälja dem? Ja, då kommer vi tillbaka till den ofrivilliga entreprenören och utbildningarna där man inte var förberedd för det. Och då ger jag över micken till dig, för jag misstänker att du kan ta vid här. Hej, jag heter Jonas och jag har precis avslutat ett projekt som är initierat av KK-stiftelsen som heter Kreatör Plus, som har varit en spjutspetsutbildning för 18 stycken kreatörer inom små kreatörer, då inte annars och ni andra här storlekar. Där man då spjutspettat om och valt ut 18 stycken inom vilt skilda inom upplevelseindustrin. Och konkret har jag stått och jobbat med de här människorna nu i 15 dagar på golvet. Mm. Och vad man kan säga är att de här är jätteduktiga kreativt. Inga problem. Men det behövs ju en periolknäckt tillsammans med de här. Det behövs en annan bråkenhjälm. De kan inte kapitalisera på produkten. Och det är det som är problemet. Det är det som Sara säger. Man måste få hjälp med de där verktygen. Det har varit en ypperlig utbildning som ska utvärderas nu. Så får vi se vad som händer med den. All right. Avsluta med en grej. Ja. Är man entreprenör så måste man ha mod. Mod? Mod, eller hur? Ja, men det tror jag är rätt viktigt också. Men samtidigt så, visst, så pratar vi samtidigt. Här, vi är ändå här för att prata om vad politiken kan göra. Nu tänkte jag fråga liksom, egentligen slutfrågan som är flera delar. Och det är, ska vi ha en minister för kulturnäringarna, kreativa näringarna som kan väva ihop det som är kultur och näring? Kanske handel, utbildning i framtiden. Ska vi ha det? Man har det i England till exempel, det är en fråga. Det andra är, om man tänker, jag vill säga att det finns massa små företag inom upplevelseindustrin, för det finns ju uppenbarligen. Är upplevelseindustrin, har den egentligen samma problem som, jag menar, om man nu startar en städfirma och så kanske man får någon form av skattesubvention, men man ska likförbannat ha en F-skattsedel och man ska lära sig det och man ska veta hur mycket sociala avgifter. Alltså, är det inte någon gång dags att ändra Sverige från att vara storföretagarlandet nummer ett till att vara småföretagarlandet nummer ett? Det är de två frågorna. Alltså, ska man på något sätt ha en politisk nivå för den här typen av frågor? Och är upplevelseindustrin, har de egentligen inte mycket gemensamt med andra typer av små företag, Thomas? Ja, om man börjar där bakifrån så tror jag att absolut du har rätt i att vi ska vända att Sverige är ett storföretagarland, vilket vi till mångt och mycket är, men att men också att vi är ett småföretagarland också, vilket vi verkligen är. Sen en egen minister för de här frågorna. Det är en lite svårare fråga. Om man har ett departement som bara blir ett nystartat departement som kan vara lite så här över, då finns väl en risk att den ministern sätts längst ner i regeringsbordet och inte får säga till dem så mycket. Så att hellre lyfta upp frågorna till ett viktigt departement istället, tror jag. Och där kanske har en ansvarig statssekreterare och sånt där. Eller vad det nu kan heta för någonting, department for the där. Ja, man kan ju sätta en minister som ja. Ja, men det på ett viktigt departement. Hög politisk nivå, ja, då säger verkligen. Jag. Okay. Annars blir det bara så där för syns skull. Ja, okej. Okay. Anna. Man kan väl ha en och samma minister för kultur och näring. Pagrotsky lyckades ju nästan jag vågar knappt säga en det. En som kostar pengar och en som ordnar pengar. Jag tyckte jag har plussat honom så mycket ikväll. Ja. Nej, men han är jätteduktig. Ja, ja, men sån position med den bakgrunden. Ja, absolut. Ja, det kan man slå ihop. Storföretagare och småföretagare, alltså, som land är det samma typ av fråga ungefär, alltså underlätta för småföretagare. Det är mycket gnäll bland småföretagare att det är så besvärligt i Sverige. Ja. Jag frågade min ekonomichef innan jag gick hit, vad, om du nu får önska någonting, säg inte sänka skatterna utan säg någonting annat. Vad kan man göra för att underlätta för mindre företag? Och då säger hon så här, ja, jag måste säga att jag tycker faktiskt inte att det är så himla krångligt. Och sen är hon superduktig, men det är liksom bra.
Ja. Bra regler och bra klimat för företag om man bara läser på lite grann. Men för enmans, och det här liksom är svårt, fruktansvärt besvärligt. Jag har själv liksom suttit med F-skattsedlar och grejer och hållit på i alla år med att frilansande journalist och sånt där. Och det är jättebökigt. Och sen gjorde jag också det stora misstaget att försöka skaffade vit barnflicka. Och då var jag tvungen att bli arbetsgivare till henne. Bara för att jag inte gick till ett städbolag, utan jag ville ha just henne. Och då var jag tvungen att anställa henne och bli arbetsgivare och skicka in då skattedeklarationer varje månad och så. Och då har jag ändå varit vd på företag i sammanlagt 10 år. Och visste inte riktigt hur jag skulle göra. För det var, det var för krångligt. För det var det jag menade. Alltså, det är småföretag, att enklare system där liksom ett dataprogram räknar ut, om jag tar ut 10 000 kronor här, hur mycket sociala avgifter, om så tar jag ut 10 000 kronor och så löser det sig liksom, då fattar man liksom. Eller låta människor byta tjänster med varandra i små hushållsnära branscher och inte hålla på och tjafsa så mycket. Bra, då kommer jag tillbaka där. Annika, har du någon? Ja, den här första frågan, jag tror också att det kan fungera bra med samma departement. Alltså det är jättemycket frågor, men de hänger upp ihop. På nivå. Ja, de hänger ju helt ihop, tycker jag. Sen vad var andra frågan, sa du, om småföretag och om det var skillnad. Ja, det är extremt stor skillnad mellan småföretag och stora företag på alla sätt och vis. Och det är jättekrångligt om man inte har stor ekonomi, att man liksom har råd att ha en bra ekonomichef och bra revisor. Jag vet till exempel i Estland, och där har de inte auktoriserad revisor. Det är jättedyrt, alltså, om du har ett litet företag och har en auktoriserad revisor och ett litet aktiebolag. Måste du ha en auktoriserad revisor, kostar jättemycket. Det räcker att ha en bra bokförare och så lämnar man in det istället för att man ska ha en till, alltså två gubbar på en person. Och jag ser ju väldigt många som jobbar som frilans som en person, som är designer, moddesigner, produktdesigner, scenografer, reklamare, vad de än är. Så det är jättebökigt, tar jättemycket tid och så det ska absolut förenklas. Jag vet att Mona Sahlin, hon började ju med att förenkla de här småföretagarreglerna. Men efter hennes tid hon satt där så hade de väl tredubblats. Det var 3 gånger så många regler som det var innan. Så det är jättesvårt, och det är ingen kritik mot henne, utan jag tror inte det är bättre nu. Utan jag tror att man måste ta ett fullkomligt kreativt och radikalt grepp i hela den frågan. Med förenkling av skattesystemet, och också, tror jag, som man har i Danmark, en lägre sociala avgifter för småmansföretag. Vi har ju 40% drygt ovanpå då. Det blir också väldigt hög skatt. I Danmark har de ju, är man bara ensam. 33,27. Nej, de har ju bara 9. Ja, de har ju 12% i Danmark, alltså för en. Och de har ju ändå social välfärd och skattesystem. Så att för de här som är, man säger, en persons, två, tre persons, riktigt, riktigt små företag, så ska man förenkla och förbilliga, det är jag helt övertygad om. Då får man en enorm skjuts i ekonomin. Och kanske kunde de få vara med i trygghet. Och sen kan de växa, och så trygghetssystem, och sen så kan de växa, och då kan de börja betala de här 40%. Det är en helt annan sak att vara Volvo och... Ja. Ja, på alla sätt och vis. Jag fattar. Ja, bra. Du fattar. Du fattar också. Bra. Okej, Per. Okej, särskild minister. Ja, kanske. Det här är definitivt frågor som rör massa olika departement. Kultur, näring, utrikes, utbildning och så vidare. Kanske kan man ha en enskild minister som ansvarar specifikt, men det kräver då att det är en stark person som har liksom... även utan eget departement kan ha en stark röst i regeringen. Jag vet inte tillräckligt mycket om hur maktkampen internt i en regering fungerar. Men ska ni tillsätta en sån om ni vinner nästa val, så se till att det blir någon då som är tung. Den andra frågan är, jag tror också att man... liksom, visst är det så att man har en stor administrativ börda som ung nyföretagare eller nystartad företagare, som inte bara handlar om skatter och avgifter och deklarationsblanketter, utan det handlar om försäkringar och leverantörer och pensioner och hyror. Så jag tror kanske att det finns liksom gränser för vad staten kan åstadkomma där också.
man kan, jag tycker mycket om inkubatorer, alltså företagskuvöser där man stoppar in någon som har en idé, en affärsidé och hjälper den med styrelse och kompetens och alla sådana saker. Kanske kan man ha liksom lite entreprenörskunskap i någon skola på något sätt så att man får åtminstone en lista på grejer man måste tänka på. Mm. Bra. Då känner jag så här att nu har vi skrivit upp en massa punkter. Du har suttit och antecknat hela tiden. Och ni har fått säga vad ni tycker om framtiden. Tack ska ni ha. En applåd för panelen. Ja. Tack så mycket. Thomas, Anna, Annika, Per. Tack så jättemycket. Det har varit jättespännande. Per, jag tar med mig din trepunktslista. Jag tar med mig de åsikter kring dörröppnare. Att staten med exportstöd och ambassader kan jobba väldigt mycket mer. Och jag tar med mig det ni alla sa kring drivkraften, energin, passionen. Att, alltså, just det ni jobbar med, det är att ni jobbar med ett intresse, er passion. Och hur viktigt det är att orka. Och sen tar jag med mig det Jonathan tog upp också. Och där kan jag ju berätta för er som sitter här. Vi har ju satt igång ett samarbete med företagarnas organisation. Vi har Lars-Olof Pettersson som var den tidigare utredaren som skulle titta just på hur de sociala trygghetssystemen fungerar för företagen. Vilken utväxling man får när behovet finns. Och vi har tagit på oss att jobba fram ett bättre system än det som finns idag. För att det ser vi som en viktig utmaning. Att det här otrygghetsskapet, det ska alltid finnas en risk när man kör igång en idé. Men det ska ändå vara så att det här otrygghetsskapet inte är för stort. Så att människor inte vågar gå efter sin dröm. Vågar gå efter den där idén som är deras drivkraft. Det intressanta med den här näringen tror jag, det är just det här med att den är så svensk i den bemärkelsen att vi alltid satsat mycket på just mycket kunskap, mycket idé och mod i de grejerna vi gör. Och det är därför vi har lyft det här seminariet. Tack till er, tack till dig och tack till alla er i publiken. Olika modeller för det. Och det här mötet, det blir också en mötesplats. Det är också schysst. Ta fram visitkorten, dela med er till andra. Ja. Va? Nej? Vad hade du? Snabbt då. Eftersom jag har den här alltså. så vann jag helt fräckt. Nej, men jag vill koppla vidare till det du sa det här om det som brukar kallas för den ofrivilliga entreprenören. Plötsligt så har du F-skattsedel. Eller vad sa du att det hette? Jaha, då var du tvungen att fixa det då. Men ja, då fick du i alla fall betalt. Och sen det här kommer att liksom med idéer som både Annika och Anna pratar om. Det, och även Per då, det är jätteviktigt med genomförandet. Det är bara det att alla är inte lika bra på att sälja sina idéer som Anna är. Eller jag själv för den delen, jag är ganska liksom smörjt munläder sådär. Men det är inte alla som har det. Och det betyder inte att idéerna är kassa. Det handlar ju om att paketera idéerna. Och vad har man för verktyg som utbildad kreatör oavsett bransch för att kunna sälja dem? Ja, då kommer vi tillbaka till den ofrivilliga entreprenören och utbildningarna där man inte var förberedd för det. Och då ger jag över micken till dig, för jag misstänker att du kan ta vid här. Hej, jag heter Jonas och jag har precis avslutat då ett projekt som är initierat av KK-stiftelsen som heter Kreatör Plus, som har varit en spjutspetsutbildning för 18 stycken kreatörer, inom små kreatörer då, inte annars och ni andra här storlekar. Där man då spjutsvettat om och valt ut 18 stycken inom vilt skilda inom upplevelseindustrin. Och konkret har jag stått och jobbat med de här människorna nu i 15 dagar på golvet. Mm. Och vad man kan säga är att de här är jätteduktiga kreativt. Inga problem. Men det behövs ju en periolknäckt tillsammans med de här. Det behövs en annan bråkenhjälm. De kan inte kapitalisera på produkten. Och det är det som är problemet. Det är lite det som Sara säger. Man måste få hjälp med de där verktygen. Det har varit en ypperlig utbildning som ska utvärderas nu. Så får vi se vad som händer med den. All right. Avsluta med en grej. Ja. Yeah. Är man entreprenör så måste man ha mod. Mod? Mod, eller hur? Ja, men det tror jag är rätt viktigt också. Men samtidigt så pratar vi samtidigt. Här, vi är ändå här för att prata om vad politiken kan göra. Nu tänkte jag fråga liksom, egentligen slutfrågan som är flera delar. Och det är, ska vi ha en minister för kulturnäringarna, kreativa näringarna som kan väva ihop det som är kultur och näring? Kanske handel, utbildning i framtiden. Ska vi ha det? Man har det i England till exempel. Det är en fråga. Det andra är
om man tänker, jag vill säga att det finns massa små företag inom upplevelseindustrin, för det finns ju uppenbarligen. Är upplevelseindustrin, har den egentligen samma problem som, jag menar, om man nu startar en städfirma och så kanske man får någon form av skattesubvention, men man ska likförbannat ha en F-skattsedel och man ska lära sig det och man ska veta hur mycket sociala avgifter. Alltså, är det inte någon gång dags att ändra Sverige från att vara storföretagarlandet nummer ett till att vara småföretagarlandet nummer ett? Det är de två frågorna. Ska man på något sätt ha en politisk nivå för den här typen av frågor? Och upplevelseindustrin, har de egentligen inte mycket gemensamt med andra typer av småföretag, Thomas? Ja, om man börjar då bakifrån så tror jag att absolut du har rätt i att vi ska vända att Sverige är ett storföretagarland, vilket vi till mångt och mycket är, men att men också att vi är ett småföretagarland också, vilket vi verkligen är. Sen en egen minister för de här frågorna. Det är en lite svårare fråga. Om man har ett departement som bara blir ett nystartat departement som kan vara lite så här över, då finns väl en risk att den ministern sätts längst ner i regeringsbordet och inte får säga till dem så mycket. Så att hellre lyfta upp frågorna till ett viktigt departement istället, tror jag. Och där kanske har en ansvarig statssekreterare och sånt där. Eller vad det nu kan heta för någonting, department for ja, i sig, man kan ju sätta en minister som ja men det men alltså, på ett viktigt departement. Hög politisk nivå, ja, då säger verkligen. Jag. Okay. Annars blir det bara så där för syns skull. Ja, okej. Okay. Anna. Man kan väl ha en och samma minister för kultur och näring. Pagrotsky lyckades ju nästan jag vågar knappt säga en det. En som kostar pengar och en som ordnar pengar. Jag tyckte jag har plussat honom så mycket ikväll. Ja. Nej, men han är jätteduktig. Ja, ja, men en sån position skulle man kunna. Ja, absolut. Ja, det kan man slå ihop. Storföretagare och småföretagare, alltså, som land är det samma typ av fråga ungefär, alltså underlätta för småföretagare. Det är mycket gnäll bland småföretagare att det är så besvärligt i Sverige. Ja. Jag frågade min ekonomichef innan jag gick hit, om du nu får önska någonting, säg inte sänka skatterna utan säg någonting annat. Vad kan man göra för att underlätta för mindre företag? Och då säger hon så här, ja, jag måste säga att jag tycker faktiskt inte att det är så himla krångligt. Och sen är hon superduktig, men det är liksom bra. Bra regler och bra klimat för företag om man bara läser på lite grann. Men för enmans, och det här liksom är fruktansvärt besvärligt. Jag har själv liksom suttit med F-skattsedlar och grejer och hållit på i alla år med att frilansande journalist och sånt där. Och det är jättebökigt. Och sen gjorde jag också det stora misstaget att försöka skaffade vit barnflicka. Och då var jag tvungen att bli arbetsgivare till henne. Bara för att jag inte gick till ett städbolag, utan jag ville ha just henne. Och då var jag tvungen att anställa henne och bli arbetsgivare och skicka in då skattedeklarationer varje månad och så. Och då har jag ändå varit vd på företag i sammanlagt 10 år och visste inte riktigt hur jag skulle göra. För det var, det var för krångligt. För det var det jag menade. Alltså, det är småföretag, ett enklare system där liksom ett dataprogram räknar ut, om jag tar ut 10 000 kronor här, hur mycket sociala avgifter? Ja, så tar jag ut 10 000 kronor och så löser det sig. Liksom. Då fattar man. Eller låta människor byta tjänster med varandra i små hushållsnära branscher och inte hålla på och tjafsa så mycket. Bra, då kommer jag tillbaka där. Annika, har du någon? Ja, den här första frågan, jag tror också att det kan fungera bra med samma departement. Alltså det är jättemycket frågor, men de hänger upp på nivå. Ja, de hänger ju helt ihop, tycker jag. Sen var andra frågan, sa du, om småföretag och om det var skillnad. Det är extremt stor skillnad mellan småföretag och stora företag på alla sätt och vis. Och det är jättekrångligt om man inte har stor ekonomi, att man liksom har råd att ha en bra ekonomichef och bra revisor. Jag vet till exempel i Estland, och där har de inte auktoriserad revisor. Det är jättedyrt, alltså, om du har ett litet företag och har en auktoriserad revisor och ett litet aktiebolag. Måste du ha en auktoriserad revisor, kostar jättemycket.
Det räcker att ha en bra bokförare och så lämnar man in det. Ah, ja. Istället för att man ska ha en till, alltså två gubbar på en person. Och jag ser ju väldigt många som jobbar som frilans som en person, som är designer, moddesigner, produktdesigner, scenografer, reklamare, vad de än är. Så det är jättebökigt, tar jättemycket tid och så det ska absolut förenklas. Jag vet att Mona Sahlin, hon började ju med att förenkla de här småföretagarreglerna. Men efter hennes tid hon satt där så hade de väl tredubblats. Det var tre gånger så många regler som det var innan. Så det är jättesvårt och det är ingen kritik mot henne, utan jag tror inte det är bättre utan jag tror att man måste ta ett fullkomligt kreativt och radikalt grepp i hela den frågan. Med förenkling av skattesystemet och också, tror jag, som man har i Danmark, en lägre sociala avgifter för småmansföretag. Vi har ju 40% rykt ovanpå då. Det blir också väldigt hög skatt. I Danmark har de ju, är man bara ensam. 33,27. Nej, de har ju bara 9, ja, de har ju 12% i Danmark, alltså för en. Och de har ju ändå social välfärd och skattesystem. Så att för de här som är, man säger, en persons, två, tre persons, riktigt, riktigt små företag, så ska man förenkla och förbilliga, det är jag helt övertygad om. Då får man en enorm skjuts i ekonomin. Och kanske kunde man få. Och sen kan de växa då, och så trygghetssystem, och sen så kan de växa och då kan de börja betala de här 40%. Det är en helt annan sak att vara Volvo och på alla sätt och vis. Jag fattar. Ja, bra. Du fattar. Du fattar också. Bra. Okej, Per. Okej, särskild minister. Ja, kanske. Det här är definitivt frågor som rör massa olika departement. Kultur, näring, utrikes, utbildning och så vidare. Kanske kan man ha en enskild minister som ansvarar specifikt, men det kräver då att det är en stark person som har, liksom, även utan eget departement, kan ha en stark röst i regeringen. Jag vet inte tillräckligt mycket om hur maktkampen internt i en regering fungerar, men ja, ska ni tillsätta en sån om ni vinner nästa val, så se till att det blir någon då som är tung. Ja. Den andra frågan är, jag tror också att man, liksom, visst är det så att man har en stor administrativ börda som ung nyföretagare eller nystartad företagare, som inte bara handlar om skatter och avgifter och deklarationsblanketter, utan det handlar om försäkringar och leverantörer och pensioner och hyror. Så jag tror kanske att det finns liksom gränser för vad staten kan åstadkomma där också. Jag tycker mycket om inkubatorer, alltså företagskuvöser, där man stoppar in någon som har en idé, en affärsidé, och hjälper den med styrelse och kompetens och alla sådana saker. Kanske kan man ha liksom lite entreprenörskunskap i någon skola på något sätt, så att man får åtminstone en lista på grejer man måste tänka på. Bra. Då känner jag så här att nu har vi skrivit upp en massa punkter. Du har suttit och antecknat hela tiden. Och ni har fått säga vad ni tycker om framtiden. Tack ska ni ha. En applåd för panelen. Ja. Thomas, Anna, Annika, Per, tack så jättemycket. Det har varit jättespännande. Per, jag tar med mig din trepunktslista. Jag tar med mig de åsikter kring dörröppnare, att staten med exportstöd och ambassader kan jobba väldigt mycket mer. Och jag tar med mig det ni alla sa kring drivkraften, energin, passionen. Att, alltså, just det ni jobbar med, det är att ni jobbar med ett intresse, er passion, och hur viktigt det är att orka. Och sen tar jag med mig det Jonathan tog upp också. Och där kan jag ju berätta för er som sitter här, vi har ju satt igång ett samarbete med företagarnas organisation. Vi har Lars-Olof Pettersson som var den tidigare utredaren som skulle titta just på hur de sociala trygghetssystemen fungerar för företagen. Vilken utväxling man får när behovet finns. Och vi har tagit på oss att jobba fram ett bättre system än det som finns idag. För att det ser vi som en viktig utmaning. Att det här otrygghetsskapet, det ska alltid finnas en risk när man kör igång en idé. Men det ska ändå vara så att det här otrygghetsskapet inte är för stort. Så att människor inte vågar gå efter sin dröm. Vågar gå efter den där idén som är deras drivkraft. Det intressanta med den här näringen, tror jag, det är just det här med att den är så svensk i den bemärkelsen att vi alltid satsat mycket på just mycket kunskap, mycket idé och mod i de grejerna vi gör. Och det är därför vi har lyft det här seminariet. Tack till er.
Tack till dig. Och tack till alla er i publiken.